snack där från Robin Örlund. Villa löser det och då går det fort åt andra hållet istället. Ja, bra spelat och det är 1-0 för hemmalaget Villa Lidköping. Snabb. Ja, bra. Och på returen också nära. Inte över än. Killen får inte tag i bollen men får frislag med sig. Det är bra försvarsspel av Ludde Johansson där. Och då går det undan åt andra hållet då. Ja, det är så vackert. Han gör det på egen hand, Joakim Andersson. Slarvar man i Vänersborg. Ger Villa möjligheten igen då, där Eriksson släpper bollen för Esplund som kommer fram och hotar. Johan Esplund avslutar och sedan returen 3-0. Där står David Karlsson efter det. Men nu är det mycket Villa igen. Ja, efter 2-0 målet är det egentligen så känns det som att det börjar hacka ganska. Och den där seglar in i mål faktiskt, det är 4-0. Ja, det var ett speciellt sätt som Johan. Esplund igen. Löfstedt skickar fram den här bollen för Andersson. Det samarbete har vi sett många gånger och det är 5-0 också när Jocke Andersson klipper in sitt andra mål för den här dagen. Högerhörnan in då. Och skott. Som tar ju någon där och sen letar sig in den där bollen faktiskt till 6-0. Jag tror de hade koll på den där vid mållinjen men den då in på offensiv mark med Martin Karlsson här. Släpper vidare och sedan en passning framåt Jocke Andersson igen och sen fin räddning från Kyllönen. Mm. Jättefin räddning från Kyllönen. Jesper Eriksson. Ja. Bra kof Eriksson sedan returen då. Bara halv minut kvar. Vad gör man?